Nu ska vi prata om ett jätteviktigt ämne. Vi ska prata Alzheimers som drabbar väldigt många i vårt samhälle. Gunilla Osvald, vd på BioArctic. Berätta om Alzheimer-området först och främst. Mm, tack, vad roligt att få vara här igen. Det är ju spännande nu när vi har kommit in i Alzheimer-månaden här i september. Att se vilken fantastisk progress som sker i det här området. Där jag tycker att det finns en bra hopp för patienterna. Både vad som händer inom diagnostikområdet. Men kanske framförallt blodmarkörerna som ser ut att få en bra utveckling. Och kunna hjälpa patienterna med en enklare diagnostik. Men också på läkemedelssidan med de sjukdomsmodifierande behandlingarna. Där det nu finns tre olika behandlingar som har visat på att man kan ta bort amyloidplacken från hjärnan på ett kraftfullt sätt och kombinerat med en klinisk effektsignal. Och naturligtvis gläds jag mycket åt att lecanemab, BAN2401, som kommer från BioArctic, som nu leds och drivs ifrån vår strategiska partner Eisai, att de data ser så bra ut och att hela programmet utvecklas på ett så bra sätt. Så att det är otroligt spännande i det här området. Och som jag sa, det här är en sjukdom som drabbar väldigt många. Ungefär 30 miljoner patienter har Alzheimers idag och det drabbar både dem och deras anhöriga. Och med den åldrande befolkningen så väntas det vara 50 miljoner patienter om 10 år. Mm. Så det är en viktig sjukdom att behandla. Hur jobbar ni med för att behandla det här? För idag finns det ju bara symptomlindrande behandlingar. Och vårat fokus, det är ju att komma med de sjukdomsmodifierande behandlingar som påverkar den underliggande sjukdomen. Och det här, vi har ju en projektportfölj med flera olika projekt. Vårt största fokusområde är Alzheimers sjukdom. Där vi har lecanemab som har kommit längst, som är nu i sen fas 3 och på väg mot data. Och där vi dessutom förutom det har ett utlicenserat program till Eisai ytterligare. Och sen har vi 6 egna innovativa projekt med sjukdomsmodifierande behandling på olika sätt. Och tanken här det är ju att de första, lecanemab och kanske några till, om de kommer till marknaden så kommer de kunna hjälpa patienterna en hel del. Men det kommer att finnas behov av fler. Och därför är det viktigt att fortsätta med flera andra mekanismer och att kunna hjälpa till på flera olika sätt med olika behandlingar. Så det är jätteviktigt att forskningen fortsätter och att det kommer ytterligare alternativ och kombinationsbehandlingar och så vidare i framtiden. Du nämnde september som är Alzheimer-månaden och det är många kongresser och seminarier att se fram emot också här nu kommande tiden. Är det viktigt att olika bolag samarbetar med varandra? Är det extra viktigt inom Alzheimer skulle du säga? Jag tycker det är jätteviktigt att man har olika typer av samarbeten. Och där det är lätt att samarbeta är ju kring till exempel olika typer av biomarkörer och sådana saker som hjälper alla, eller diagnostik och sådana saker, som då hjälper alla sjukdomsmodifierande och alla behandlingar att hitta rätt patienter. Sen är det klart att varje bolag jobbar med sina läkemedelsprojekt. Men ett sånt här, man lär sig också, det är viktigt att vara generös och dela med sig av information för att det hjälper hela fältet. Mm. Och det är otroligt viktigt att vi kan hjälpa den här patientpopulationen som är så stor och där det är så jättestort medicinskt behov. Men vi är på god väg nu. Mm. Och lecanemab som är ert, vad kan man säga främsta läkemedel. Ja. Hur, ni får se en fas 3-studie. När kan man vänta sig resultat där tror du? Ja, nu är det ju, den har 2 stora fas 3-program. Den viktigaste och första då, den heter Clarity AD. Det är 1795 patienter som är färdigrekryterade med tidig Alzheimers sjukdom. De ska nu behandlas i 18 månader. Så att de resultaten kommer från vår partner Eisai då, september 2022. Så att det är ganska precis om ett år. Så Alzheimer månaden nästa år då vet vi resultaten ifrån den studien. Och under tiden så ser vi ju resultat som kommer från den öppna förlängningsstudien. För de patienterna som var med i den fas 2-studien där vi såg den kliniska effekten med en bra biverkningsprofil. De patienterna har nu alla fått den högsta dosen. Mm. Och där har man olika typer av avläsningar. Så vid varje kongress
av de stora kongresserna så försöker man göra någon form av uppdatering utifrån hur mycket man har lärt sig där. Och bland viktiga lärdomar som kom där i Alzheimer-kongressen som var nu i slutet på juli, så såg vi ju att om man tittar på den patientpopulationen så fortsätter vi se att lecanemab, BAN2401, tar kraftfullt bort amyloid, inlagringarna från hjärnan. Det går snabbt, redan efter 3 månader ser vi en effekt som blir större och större. Efter 12 månader så såg vi att minst 80% av patienterna har blivit normaliserade vad det gäller amyloidinlagringar i hjärnan. Och kan egentligen inte klassas som en Alzheimer-patient längre för att de har rensat bort det så kraftfullt. Vad som också var intressant vid den här kongressen var att man såg att blodmarkörer som har beta 42/40, den, om man tittar på den i blod över tid, så kan den spegla de här amyloidbildavlagringarna, mätningarna med PET-scan. Så ett mycket enklare sätt att kunna följa. Och det är ju hoppfullt om man patienterna så småningom, då, om det går bra och lecanemab kommer till marknaden, så kan man sedan följa effekten med ett blodprov. Mm. Så det ser också väldigt uppmuntrande ut. Dessutom var det första gången man tittade på klinisk effekt i den öppna förlängningsstudien. Och det här är ju fortfarande ett ganska litet material då, men de data ser ut att stödja de data vi såg i FAS 2b-studien. Mm. Och fortfarande har vi en så bra biverkningsprofil med den lägsta frekvensen jämfört med konkurrenterna i senfas av den här biverkan som heter ARIA-E. Trots att vi är de enda som inte titrerar, alltså ger ökande dos långsamt uppåt som de andra måste göra. Utan vi kan ge full effektiv dos direkt och ändå har vi den bästa biverkningsprofilen. Vilket leder till att vi kan ha en snabb effekt. Och sen såg man att patienterna kan ha en fördel av att fortsätta behandling även efter de här 18 månaderna. Även om man har tagit bort amyloidplacken från hjärnan. För det är inte det som är vårt target egentligen. Vi gör det, men vårt target är att gå lite innan på de här förstadierna till placken som kallas protofibriller. Och vi ser då att vi har en fördel för patienterna av en längre behandling. Så det var mycket data som kom och presenterades i somras. Även var det data från Clarity AD och den andra fas 3-studien som kallas AHEAD 3-4-5. Där man tittar på vilka patienter har kommit in i de här studierna så här långt. Och för Clarity AD så var det ju väldigt skönt att se att patienternas ingångsvärden när de kommer in i Clarity AD liknar väldigt mycket vad vi hade i fas 2b-studien. Så det är samma sorts patienter och det speglar den tidiga Alzheimer-populationen som vi tänkt att behandla. Mm. Så att det är idel bra data tyckte jag som presenterades. Sen vad vi inte har nämnt då, som var en stor händelse för oss och lecanemab, var ju 23 juni när vi fick Breakthrough Therapy Designation ifrån FDA. Vilket betyder att det är någonting som FDA kan ge till olika läkemedelsprojekt som är menade att hjälpa patienter med allvarliga sjukdomar. Där man ser att man skulle kunna hjälpa till med en utvecklingsprogram och regulatorisk review på ett snabbare sätt. Mm. Så om ett år ungefär så är studien förhoppningsvis klar. Nej, den är inte klar, men primary endpoint, alltså ja. De viktigaste som man läser ut kommer då. Sen är det jätteviktigt att den studien kommer att fortsätta med öppen förlängning och sådär. Också. Men vi kommer få uppdateringar. Absolut. Under vägen också. Ja. Ja, men det ser jag fram emot. Tack så jättemycket, Gunilla. Mm, tack!